Oh, uram. Det var helvita. Ja, men du, det, så det gör alla kemister gör så där. De brukar blöta ner filtren för. Och så lägger de av kaffe så där så han ska få ut varenda korn. Han kanske är försiktig med pengar. Jag har ont i pungen. Ja. Jag köper några tabletter mot värk. Ja, jag kan knappt sitta. Jo, nej, det var du som sa att du skulle. Ja. Ja.